på er och välkomna tillbaka till min kanal, eller välkommen om du är ny här. Jag heter Diana. Jag tänkte symboliskt ta av mig sminket med er idag, alltså göra min kvällshudvårdsrutin samtidigt som vi kör en life update. Om du vill ta av dig sminket med mig, sminka dig under tiden du kollar på den här videon, beroende på när det är på dagen, kanske käka något, dricka någonting, gör det, för det här kommer nog bli en lång video. När jag efterfrågar vad ni vill se här på min kanal så får jag ofta frågan om en life update. Jag har gjort några stycken genom min tid på internet, men det finns ju alltid något att uppdatera om, och vissa saker kan man ju återgå till för att någon gång kanske har missat det, eller man är mer redo att prata om det och så vidare och så vidare. Så jag tänkte att vi skulle köra en ganska omfattande life update idag. Ända sedan tiden Beautyfreaks, för er som vet om vad Beautyfreaks är, grattis, tack så mycket för att ni har följt mig så här länge. För er som inte vet så kommer ni veta efter idag i alla fall. Produkter jag använder kommer jag skriva i infoboxen så att jag inte behöver prata om produkter i den här videon. Men vi börjar med att ta av sminket och så hoppar vi tillbaka till februari 2010. Jag varnar redan nu i början för att den här videon kan vara triggande om man har eller har haft ätstörningar, om man har eller har haft eller upplevt depression. Jag kommer prata om ganska tunga ämnen, jag ska försöka inte göra det allt för bildligt eller så, men det kommer nämnas i alla fall så att du vet om det. 2010 i alla fall, jag gick på högstadiet. Jag var en perfektionist som hade väldigt höga krav på mig själv. Jag var osäker i mig själv, alltså jag hade inte så bra självkänsla och inte så bra självförtroende. Och det resulterade i att jag fick ätstörningar. Det här kommer jag inte gå in i detalj, men jag vet att många högstadieålder, och även andra åldrar förstås, brottas med just ätstörningar. Och jag är ju ett bevis på att man kan ta sig igenom det och komma ifrån den skiten. Wow, kolla mina bryn. Jag hade i alla fall dålig självkänsla, dåligt självförtroende och brottades en del med ätstörningar. Men något som jag verkligen tyckte om att göra på den här tiden var att sminka mig. Så dels så fick smink mig att få ut min kreativitet. Jag tyckte det var väldigt, väldigt kul. Jag har alltid tyckt om att rita bland annat, så att när jag hamnade i sminkålder, eller jag började sminka mig i början av högstadiet, så blev det liksom att jag kunde ge uttryck för min kreativitet, jag tyckte det var väldigt kul. Det fick mig också att få lite bättre, alltså så här, kanske inte egentligen självkänsla då, men det fick mig att må lite bättre. Få mig att känna mig finare och sådär. Jag önskar dock att någon bara skakade mig och bara, du är fin som du är. Du behöver varken gå ner i vikt, du behöver inte smink och allt det där. Men det är ju lätt att säga liksom när man inte är i det. Men jag vet att många brottas med det där, framförallt i tonåren. Och det gjorde jag också. Samtidigt då, så under högstadiet, eller precis i början, så började jag umgås med bland annat Louise. Och Louise är en av mina närmaste vänner. Vi började umgås ganska mycket på den här tiden, och Louise hade en blogg sen tidigare. Bloggar var ju superstort på den här tiden. Okej, det lät som att det var på den här tiden, så det var på 70-talet. Men runt 2010 så var bloggar i alla fall en jättestor grej. Hon hade hållit på med det eller liksom redan, så hon hade redan en liten publik, och eller en ganska stor publik ändå för den tiden. Och hon höll på mycket med så här modeinlägg och så, hon var jätteduktig på det, och hon hade också ett intresse för smink. Så då när jag tänkte att jag också ville börja blogga och sådär, så pratade vi och så kom vi på idén att men vi kan starta en blogg ihop. En skönhetsblogg. Summan av kardemumman, 2010 startade jag och vännen Louise en skönhetsblogg. Vi var tonåringar, det var ganska nytt, eller det var nytt med YouTube-videor på den här tiden, speciellt i Sverige. Men direkt när vi började med skönhetsbloggen så gjorde vi sminkvideor. Vi tyckte att det var superkul, vi började få en publik. Som sagt, dagens siffror mätt var det inte mycket. Men vi är från en superliten ort och folk började höra, retas över att vi hade en blogg och att vi gjorde videor och så. Men sen när vi började få en publik och de hörde att vi hade 3000 unika liksom läsare om dagen, och våra videor började få mer och mer visningar och så, då blev det liksom en wow-grej istället.
Som sagt, dagens siffror mätt, inte mycket. Men på den tiden för oss från en liten, liten ort var det jättestort och häftigt. Det började i alla fall gå bättre och bättre för bloggen och det var framförallt bra 2012. Men sen 2013 så gick jag och Louise ut gymnasiet och hon flyttade till Stockholm, jag flyttade till Kalmar. Och det blev liksom att nu när vi inte var på samma ort längre, vi hade liksom helt nya grejer och olika grejer att lägga fokus på och så. Och som tog vår tid, så blev det helt enkelt att bloggen dog ut. Den kunde dö ut och sen kom vi tillbaka och gjorde något inlägg, men det var inte alls regelbundet och inte alls på den nivån som det hade varit innan 2013. När bloggen inte var igång så gjorde vi inte lika mycket videor heller för att de hörde ihop då. Så 2015 är mitt sista inlägg på Beauty Freaks och efter det så har vi inte uppdaterat den bloggen. Men jag har ju alltid tyckt att det har varit väldigt roligt att göra videor på YouTube och jag har aldrig tänkt att jag vill sluta med det. Det har bara varit liksom olika perioder i mitt liv av olika anledningar som jag inte har kunnat eller velat eller haft lust eller ja, vad det nu kan ha varit att spela in videor helt enkelt. Men som sagt, 2013, jag tog studenten, jag flyttade till Kalmar och började plugga journalistik och medieproduktion på Linnéuniversitetet i Kalmar. Jag hoppade mellan massa olika saker jag ville göra under bara de 3 åren på gymnasiet. Jag har massa olika intressen så det var svårt att bestämma sig för vad jag ville liksom plugga till. Men det landade till slut i alla fall på journalistik för att jag har alltid genom min skolgång tyckt om att skriva väldigt mycket. Både långa historier men också liksom faktatexter och så. Det är bara någonting som jag har tyckt om och varit. Jag ströp precis mig själv. Så trots att jag har haft och har psykologi som intresse, skönhet och hälsa. Mer skönhet nu än hälsa. Jag hade träning som intresse jättemycket då och massa saker. Men till slut landade det på journalistik just för att jag tänkte att men det funkar som ett yrke. Jag kan kanske kombinera intressen. Journalistik är ju inte bara nyheter. Man kan ju kombinera liksom skrivande eller videoskapande eller radio eller vad det nu kan vara med sitt intresse, tänkte jag. Så då blev det det. Själva utbildningen var jag jättenöjd med och tyckte om den och tyckte det var väldigt kul. Men jag trivdes inte superbra i Kalmar. Dels i början av studietiden, alltså 2013 då, eller hösten 2013, så bodde jag inte i Kalmar utan jag bodde i Nybro. Så jag var tvungen att pendla så jag kunde inte riktigt vara med på alla aktiviteter typ som klassen hade i början och så. För att jag var tvungen att ta tåget och så här, hålla tider och så. Sen kände jag för första gången i livet typ att jag inte riktigt klickade med någon. Alltså av så många människor så kändes det inte som att någon typ förstod sig på mig. Vilket ju var jobbigt. Som sagt, själva studierna var ju bra och det var därför jag var där. Så till slut blev det liksom så här: okej, jag är inte här för att få vänner typ. Utan jag är här för att få en utbildning och det är det jag ska satsa på att göra. Och sen behöver jag inte bo kvar här om det fortfarande inte känns bra. Dessutom då under den här tiden så var jag i en väldigt destruktiv relation. Men dels hade vi långdistans nu. Det var väldigt mycket svartsjuka i det förhållandet. Vilket inte går så bra ihop med långdistansförhållande. Det bidrog helt enkelt till att jag inte mådde bra. Och det bidrog till att jag hade dålig självkänsla. Dåligt självförtroende. Att jag inte riktigt kunde njuta av studentperioden. Alltså jag hade inte riktigt ett studentliv typ med så mycket utgångar och så som kanske andra hade. Vilket jag förstås ångrar idag. För att det är inte värt det för en person i ens liv som inte gör en gott. Det var i alla fall också en anledning förstås till att jag inte trivdes jättebra i Kalmar. Värt att tillägga dock är att ett par av mina absolut närmaste vänner idag är från den här tiden. Så det är jag väldigt tacksam för. Så 2013-2016 pluggade jag i Kalmar då. Sen fick jag sommarjobb på den lokala tidningen på min hemort. Så under sommaren liksom när jag ändå var ledig typ så sommarjobbade jag där. Sen efter sommaren, alltså på hösten, så fick jag ett vikariat på Sveriges Radios station i Kalmar. Så P4 Kalmar. Så då blev det att jag stannade ett halvår till. För jag ville jättegärna testa att jobba på Sveriges Radio. Och det var en jättebra erfarenhet. Och sen så under tiden jag hade vikariatet där så fick jag tills vidare tjänst på den här lokaltidningen på min hemort. Och under hela studietiden så hade vi hört hur svårt det är för att få jobb som journalist, alltså fast jobb, utan att så här, vara beredda på att flytta mycket, vara beredda på att ha massa olika jobb, vara beredda på att liksom
ja, men vara rörliga och inte ha en trygghet i början. Det var det man hörde väldigt mycket, så jag var väldigt delad. Jag ville verkligen inte flytta tillbaka till hemorten, men jag tänkte att jag inte kunde tacka nej till ett tills vidare jobb då, för det skulle vara så himla svårt att få. Så jag tackade ja och var tvungen att flytta hem. Så nu är vi på början av 2017. Jag börjar jobba på lokaltidningen, får en tills vidare tjänst. Jag måste flytta hem till mina föräldrar i vuxen ålder, liksom när jag är klar med skolan och allting. Och det hade att göra med dels att jag var helt inställd på att det här skulle bara vara tillfälligt, och dessutom av privata skäl med familjen och så, och ekonomi och sådana saker. Jag vill inte gå in för mycket på det, för att det liksom involverar andra än mig själv, men av ekonomiska skäl helt enkelt, och för att jag trodde att det var tillfälligt, så bodde jag hemma. Det gick i alla fall mycket, mycket bättre än jag trodde att det skulle göra. Alltså, i början tog det lite tid, för nu i 3,5 år hade jag ju bott själv, skapat egna rutiner, så här, blivit självständig och allt sånt där. Och att då flytta hem igen och liksom vara tvungen att, ja, men känna som att man backar lite, var ju inte superkul, men det blev ändå bättre än jag trodde. Det var inte så hemskt att flytta tillbaka till sin hemort som jag hade föreställt mig. Och även jobbet liksom, även fast jag tänkte hela tiden att det skulle vara tillfälligt, så rullade det ändå på. Och faktiskt så blev det här året, 2017 då, det bästa året i mitt liv. Och det hade ju med massa anledningar att göra, men dels hade jag växt väldigt mycket som person under de här 3 åren som jag liksom bodde själv, pluggade. Jag hade gjort slut med den där pojkvännen som var väldigt, alltså den relationen var väldigt destruktiv som sagt, så det var en frihet. Jag började verkligen fokusera på mig själv på grund av det, alltså nu var jag inte intresserad av att träffa någon eller liksom vara någon till lags eller så, utan jag fokuserade verkligen på mig själv och vad jag tyckte om och vem jag är och liksom att umgås med människor som får mig att må bra. Självkänsla, mitt självförtroende, min, alltså allting var det bästa som det har varit i mitt liv. Det var ju också då när jag som minst ville och tänkte att jag skulle vara i ett förhållande igen och sådär, som jag sommaren 2017 träffade Alex. Och Alex är, för er som inte vet, min sambo som är här i rummet bakom mig. Vi träffades i Serbien när jag var där över sommaren. Tänkte, åh vad roligt med en sommarfling. Men så slutade med att vi fortsatte hålla kontakten när jag kom tillbaka till Sverige, och det bara växte och växte och växte. Och vi anade väl någonstans där på hösten att det här är mer speciellt och seriöst än vad vi hade kunnat tro den där sommaren. Och vi slickade ju ganska bra eftersom han nu bor i Sverige och vi bor ihop och det, all good. Ja, livet var bra liksom. 2017 var bästa någonsin. Och då på hösten så fick jag en ny tillsvidaretjänst på Sveriges Radio i Jönköping. Och det här var ju liksom mitt drömjobb då. Jag tänkte såhär, shit, public service, jag älskar det. Alltså såhär, oberoende medier där man ska vara, men, objektiv, neutral, rapportera alla sidor. Sveriges Radio har ett superbra rykte, är välkänt. Alltså det kändes så himla stort att få en tillsvidare tjänst på Sveriges Radio. Och det var verkligen en dröm som gick i uppfyllelse. Och det går så bra med den här killen och lalala, allt var på topp. Tills vi kom till våren 2018. Nu så går vi in i en väldigt, väldigt mörk period i mitt liv. Så det gick från att 2017 var det bästa året i mitt liv till att 2018 var det absolut värsta året i mitt liv. Nu var det fortfarande privata, personliga saker med liksom familj, ekonomi, att jag hade långdistansförhållande liksom med en person som jag ändå såg mig kunna dela livet med. Precis som 2017 var mycket som klaffade och liksom gick loss, eller vad man ska säga, och flöt in i varandra på ett superbra sätt, så blev 2018 tvärtom. Jobbet på Sveriges Radio, som jag tänkte liksom skulle vara, ja, men jag älskar Jönköping, jag tänkte att, men det här är steget till att bo i Jönköping, och Sveriges Radio var ju som sagt ett drömjobb och så här, men grejen var bara att jag jobbade ensam på en lokal redaktion som var i Värnamo. Jättekul på sina sätt, men jag hade liksom en bild av hur det skulle bli på Sveriges Radio. Att jag, det skulle leda till att jag skulle flytta till Jönköping där jag ville bo och så. Men så blev det istället att jag hade det här långdistansförhållandet. Jag började jobba i Värnamo där jag inte hade några vänner och ingenting egentligen förutom jobbet. Så jag pendlade ju till jobbet varje dag. Jag kände mig ensam i jobbet
Och att det inte blev som jag hade tänkt mig liksom rent socialt när det gäller jobbet och det här med att flytta till Jönköping och så. Att på det då ha den här långdistansen, att på det ha de här problemen som jag hade, som jag inte vill gå in på än i alla fall i mitt liv. Det bara byggdes på. Och under den här perioden också så upplevde jag saker som jag aldrig hade upplevt innan. Alltså med okunnighet, fördomar, rasism egentligen. Och jag hade aldrig riktigt som sagt upplevt det innan. Men det var så här fördomar om mitt förhållande för att liksom min pojkvän är från Serbien. Frågor som jag aldrig hade fått innan när jag inte hade varit tillsammans med en person från Serbien liksom. Eller från utanför Sverige eller vad man ska säga. Jag fick liksom en identitetskris där jag bara, aha, jag har aldrig tänkt på de här grejerna. Varför typ ser människor mig annorlunda? Eller varför liksom finns det fördomar om mig eller mitt förhållande för att vi är från ett annat land? Och typ, jag vet, alltså det var väldigt, väldigt mycket liksom på en gång. Det ledde till en jättedjup depression. Det var väldigt mycket som radades upp på varandra som gjorde att jag inte mådde bra. Jag kände mig ensam. Jag kände mig ensam liksom socialt i jobbet för att jag var ju ensam på en redaktion där. Samtidigt som jag då var ensam på min hemort för mina närmaste vänner bodde ju inte där längre. Och så hade jag långdistansförhållande liksom och ja, det blev väldigt mycket och det påverkade mig mycket mer än jag någonsin trodde att det skulle göra. Och som sagt, 2018 blev det värsta året i mitt liv. Alltså jag började gå på antidepressiva. Jag blev sjukskriven från jobbet i ett par månader tror jag. Jag vill inte gå in för djupt men jag vill ändå så här, vara öppen. Jag var deprimerad, jag hade jättemycket ångest, panikattacker. Jag ville i princip bara sova bort mitt liv. För att inte liksom säga för mycket. Men jag såg inget ljus, inget som motiverade mig, ingen anledning till att gå upp typ. Och trodde liksom att det är så här mitt liv är nu. Jag kommer alltid må så här, jag kommer alltid känna så här. Det finns inget som kan ändra på detta typ. Och även när det kändes som att det skulle bli bättre och jag fick lite hopp så var det något annat som hände som gjorde att liksom jag slogs ner igen. Alltså under de här två åren med depressionen så var det liksom, jag tappade motivation för allt. Som sagt, jag ville inte gå upp på morgonen. Så jag slutade träna, som var en av mina största hobbies. Jag åt inte bra. Så båda de här sakerna ledde ju dels till att jag inte mådde bra för att jag rörde ju inte på mig. Jag gick upp väldigt mycket i vikt och som någon som i tonåren har haft ätstörningar, det ligger alltid fortfarande i en. Så även fast jag gick upp alltså väldigt mycket i vikt på kort tid, så samtidigt så var det liksom en ätstörning i mitt huvud. Alltså så här, så jag kände inte igen mig själv i spegeln. Det kändes inte som jag. Det kändes som att, alltså jag blev besviken på mig själv, att jag kunde låta det gå så långt. Samtidigt hade jag inte orken att ändra på det, för jag var ju extremt deprimerad. Jag förlorade vänner, alltså nära vänner under den här perioden. Kände mig som sagt ensam. Det var så sjukt mycket som inte var bra. Och den här väldigt, väldigt mörka perioden i mitt liv höll egentligen på framförallt mellan 2018 då och 2020. Alltså förra sommaren skulle jag säga. Men det som hände i alla fall förra året som gjorde att det började bli bättre var att bland annat fick min kille Alex då uppehållstillstånd i Sverige. Problemet var ju att nu var det en pandemi som gjorde att han med sitt liksom serbiska medborgarskap som inte är i EU inte kunde komma in i Sverige. Så vi kunde inte träffas på det längsta vi någonsin hade varit ifrån varandra. Så ett halvår tror jag vi inte träffades på från nyår. Tills han flyttade till Sverige i juni förra året då. Så det halvåret var inte heller kul. Men när han väl flyttade hit kändes det direkt mycket, mycket lättare. Alltså nu var vi äntligen tillsammans. Från att liksom ha varit tillsammans i 3 år på lång distans. Så bodde vi ihop, han kunde äntligen krama om mig när jag inte mådde bra. Jag kunde krama om honom om han inte mådde bra. Vi kunde liksom med hjälp av varandra bo inte hos mina föräldrar utan liksom i en lägenhet. Efter ett tag, alltså
ganska långt tag, men, ja, men i våras, alltså 2021, så fick han ett tillsvidare jobb som idrottslärare, för han är utbildad idrottslärare i Serbien, men han kan ju inte perfekt svenska än. Han kan ju väldigt bra engelska, och han fick ett tillsvidare jobb som idrottslärare på en skola i Borås. Jag är så stolt över honom att han lyckades med det inom ett år från att han flyttat till Sverige, få en tillsvidare anställning inom det han är utbildad till. Och eftersom jag redan kände som jag kände kring mitt jobb och sådär, och att jag inte ville bo på min hemort, så när det helt från liksom från ingenstans dök upp en möjlighet för mig också att jobba på den här skolan. Jag är liksom utbildad journalist, jag har bara jobbat som journalist, men på grund av det så har jag ju språkkunskaper, jag har kunskap om samhället, alltså samhällsfrågor. Och det passade väldigt bra in tillsammans med min bakgrund då, att jag liksom har invandrarföräldrar, kan flera språk, en pojkvän som jag också liksom upplevt hela processen med invandring kring och sådana där saker. Att jobba på den här skolan som är väldigt multikulturell och där det finns många elever som behöver stöd i, ja, men språk, eller att man har svårt på olika sätt att förstå undervisning i samhällskunskap och svenska då. Och då passade jag liksom in i den mallen, och det kändes som att det var exakt det jag behövde, det kändes så rätt, det kändes som att det var menat att det skulle hända. Från att jag har varit i de här två pissiga åren och mått skit och känt liksom att jag inte har kunnat styra över så mycket, jag har inte kunnat styra om till om Alex skulle kunna flytta hit eller inte, jag har inte kunnat styra över de familjesakerna och ekonomiska sakerna och så som jag var i, jag kunde inte styra över liksom massa saker i mitt liv, men jag kan ju styra om jag kan byta om jag ska byta jobb eller inte. Så när den här möjligheten kom, och att liksom det också skulle vara i Borås där Alex hade fått tillsvidaretjänst och allting, det kändes så rätt, det kändes som det var menat. Så jag sa upp mig från Sveriges Radio, och nu jobbar jag och Alex på samma skola här i Borås. Och jag trivs jättebra i Borås, jag trivs jättebra med det här jobbet, och jag har fått upp ögonen för läraryrket. Jag trodde aldrig att jag skulle bli lärare, men nu när jag fick möjligheten att testa detta, det bara kändes och känns fortfarande som att det var menat att jag skulle göra detta. Så nu går jag ju i tankarna till om jag ska utbilda mig ännu mer och kamma hem, nej men alltså få en lärarlicens. Så det är där mina tankar är nu. Men som sagt, jag är inte helt frisk. Alltså jag är fortfarande på maxdos av antidepressiva. I mål är jag när jag känner att det inte finns några dagar där jag ifrågasätter livet på det sättet som jag kan göra, och där jag inte är på medicin för att må bra, utan där jag ser liksom framtidstro och hopp och typ lycka när jag tänker på livet utan att vara på mediciner liksom. Så det är väl typ målet. Men med det sagt ändå, så mörkt som det var de där två åren i mitt liv, där jag trodde att aldrig skulle kunna bli bättre, där jag liksom bara av tanken på livet grät och inte kunde sluta gråta, till att vara där jag är nu, där jag trivs i staden jag bor i. Jag bor äntligen med liksom min livspartner. Jag har fått testa ett jobb som känns som menat för mig, i alla fall just nu i livet. Det är inget som säger att jag aldrig kommer bli journalist igen, men just nu i livet och med den liksom de åren jag har haft bakom mig där det inte har funkat, så kände jag att jag behövde verkligen en paus från det jobbet och det livet och liksom så, och en förändring. Så att bo här där jag trivs, att vara närmare mina närmare vänner, med min livspartner, och nu liksom jobba med någonting som ger mig så mycket och som gör att jag tänker att jag vill nog utbilda mig till detta och liksom jobba med detta. Det är ju mer än vad jag har kunnat drömma om liksom de senaste åren. Det är där jag är idag. Jag hoppas att den här långa videon har varit intressant att kolla på och lyssna på. Har ni några andra frågor eller liksom undrar detaljer om typ utbildning eller jobb eller ätstörningar eller depression, alltså vad som helst som jag har pratat om idag, så får ni självklart skriva det i kommentarsfältet, så ska jag göra mitt allra bästa för att svara där nere. Jag uppskattar er jättemycket, jag uppskattar att jag har hopp och får lycka av att göra videor igen, och hoppas att det ska fortsätta vara så. Och så hoppas jag att vi ses i min nästa video. Hejdå!